Idag tänkte jag prata om det här med pre-batchade cocktails och då blanda upp en Negroni på flaska. Det är ju trots allt Negroni Week. Och då är det så här att det finns vissa fördelar med att pre-batcha sina drinkar. Jag kan passa på att säga också att pre-batcha en drink innebär att du egentligen blandar den, du förblandar den och tillsätter den i någon form av behållare som du kan försluta, förslagsvis en flaska. Och det här tycker jag att man kan göra för att vara riktigt effektiv i någon slags servicen. Till exempel om du har gäster över och ni ska dricka lite drinkar, då kan det vara riktigt praktiskt att ha färdiga flaskor med de här cocktailsen som är liksom, dels är de avsmakade så att det smakar riktigt bra, då kommer du få en jämn kvalitet på alla drinkar du serverar, och sen så såklart att de är tempererade antingen i frysen eller i kylen så att när du serverar dem så håller de också en bra temperatur där. Det här är ett superenkelt sätt för att vara säker på att du kan fokusera på servicen snarare än att sitta fast i köket liksom och försöka leverera en massa goda drinkar och det slutar med att det kanske inte går ut några drinkar alls för att det blir en enda stor röra. Tro mig, det finns en risk att det blir just så. Med det så säger jag inte att du inte någonsin ska stå och blanda drinkar framför dina gäster, för det kan också vara en stor del av upplevelsen. En shaker som liksom skakar i bakgrunden, du står och rör en dry martini kanske, så du pressar citrusjuicen till en lemonad. Det är en del av showen och ingenting som ska underskattas, men det finns alltid ett tillfälle för att vara lite extra förberedd, kanske på en viss del av drinkarna för kvällen eller så. Jag kommer i alla fall göra en Negroni idag. Och jag kommer förhålla mig till en halv liters flaska här, måtta upp lika delar av allting och så kommer jag förvara den här i frysen ungefär 12 timmar minst då innan jag ska servera den till mina gäster, för då kommer den här hålla typ, jag vet inte vad frysen håller, minus 16 kanske. Det blir en trögflytande härlig Negroni, riktigt kall, krispig och precis så där som man vill ha den, och hållbarheten blir väl nästan till oändlig skulle jag gissa. Tänk socker, alkohol och frysen liksom som konserverar ingredienserna, så det är ett bra sätt att göra det på. Speciellt då om du till exempel är lite osäker på vad du ska göra med vermut som tenderar att oxidera lite grann, så kan det vara ett bra sätt att liksom pre-batcha cocktails, för då håller det ännu längre i och med att gin och annat liksom med högre alkoholhalt går in och just konserverar. Och en annan grej som ska vara bra att tänka på, det är att gör du drinkar med låg alkoholhalt eller lägre alkoholhalt i alla fall, typ whisky sour eller kanske ingen alkohol alls, typ en lemonad, då kan du inte förvara dem i frysen, för då fryser det ju till en slush eller en isbit i värsta fall. Då förvarar du den prebatchade drinken i kylen. Och jag skulle nog säga att i princip alla drinkar, inklusive de med färskpressad citrusjuice, kan förberedas liksom 24 timmar innan. Medan spritstarka cocktails som du har i frysen kan ju förberedas lång tid innan helt enkelt. Och Negroni jag ska blanda, det är liksom inga konstigheter. Det är lika delar gin, det är lika delar vermut och aperitifbitter. Det är inga konstigheter där. Och jag kommer tillsätta lite vatten på slutet. 15 centiliter av varje här. Den här Negronin kommer ju påminna om den som vi gjorde i Norrbotten på Norrbottens destilleri där. Även om jag väljer att köra en lite lättare vermut idag. Jag vill ha en lite lättare Negroni än antika formulan som jag använde då. Så jag kör Manchino. Lättare ska jag inte säga att den är liksom. Den har en lite liksom fräschare smakprofil, medan antiken den är ju väldigt chokladig och kaffedriven typ. Jag kommer till alldeles strax varför jag har valt att göra just så. 15 centiliter av varje ingrediens i alla fall. Och nu lämnar du lite utrymme här. Det finns ju faktiskt plats för 5 centiliter vätska till, så lite kranvatten bara. Finns det risk att du tänker, varför skulle du vilja vattna ur drinken? Jo, därför att så här är det ju. När du gör en Negroni i vanliga fall så är det inte helt ovanligt att röra den i glaset eller i rörglaset här. Och då rör du ju ut den dels för att kyla den, men också att liksom isen ska släppa lite vatten och därmed sänka liksom alkoholhalten, göra, vad ska man säga, smakerna lite mer greppbara typ. Och det vill jag också göra här, för att om jag inte vattnar ur drinken i flaskan, då tappar jag ju lite liksom poängen med att vara effektiv och pre-batcha om jag måste stå och röra ut drinken framför mina gäster ändå sen. Så att 5 centiliter bara för att inte vattna ur den för mycket. Och sen då ett litet, dels försluta den, blanda runt den. Och sen så är det in i frysen som gäller, du kan förvara den i kylen också, men ni kommer se alldeles strax, för jag förberedde en flaska igår här. Jo, jag tänkte ju att jag också ska passa på och pre-batcha en lite mer experimentell Negroni, där jag vill tillsätta kaffe till själva Negronin helt enkelt och låta det stå dra 12-24 timmar någonting. Jag brukar smaka av längs vägen och se när det har fått så mycket kaffesmak som jag tycker
tycker om helt enkelt. När jag tycker att det smakar tillräckligt mycket kaffe, då brukar jag sila av bönorna tillbaka i flaskan igen. Och sen finns det då en kaffenegroni för den som vill liksom utmana smaken lite extra. Därav har jag tagit då en vermouth som inte har så himla mycket kaffetoner i sig. För det skulle bli lite kaka på kaka. Och jag kommer använda då bönorna som jag har i kvarnen här. Och det här är Nicaragua-bönor som är väldigt liksom drivna av choklad och ja, kaffe såklart. Då, men även lite, så här, lite sötare toner typ. Jag tror att det kommer passa ganska bra att gå in och utmana lite snyggt här i den här negronin. Och jag tänker väl kanske, jag vet inte, nypa 10 bönor eller något sånt där till den här 20 centiliters flaskan tror jag att det är. Så kör vi en skvätt vatten i den här också. Bara några centiliter, jag vet inte. 3 kanske, blir bra. Innan då kaffebönorna går i. Och jag kan ju verkligen passa på att slå ett slag för att Negroni, det är en drink liksom som är väldigt statisk i sitt recept. Det är tydligt liksom med gin, söt, vermouth och aperitifbitter lika delar serveras på is och ofta med lite apelsin som garnityr i form av skal eller frukt. Konstigare än så är det inte. Men det är det som gör den också så... Alltså möjligheterna är oändliga här. Testa och tweaka lite grann, tillsätta ingredienser, kanske tillsätta apelsinzest rakt i flaskan eller så, eller som jag gör nu, kaffe. Om inte annat, experimentera, testa och byta ut ingredienser och se vad du gillar. Ta ginen du har hemma, se hur den funkar. Du behöver liksom inte tänka att du ska förhålla dig till alla recept och alla liksom ingredienser som jag kör här. För det här är ju taget ur mitt barskåp. Och det är någonting som jag tycker är bra för att du ska lära dig att förstå dina egna smaker och hur du kan jobba och sånt. Det är att våga vara lite experimentell. Och då är det också ganska bra att liksom jobba med pre-batching och liksom förbereda innan gästerna kommer. För då kan du blanda en negroni på det du har hemma. Smaka av, se vad du, om du gillar det så, om du tweakar till det. Och när du är nöjd så gör du lite större batcher och så. Men nu ska i alla fall kaffebönorna i. Kör vi 2, 4, 7. Vi kör 10 bönor till det här faktiskt. Totalt. Och som sagt, liksom, låta dra en 12-24 timmar någonting, smaka av. Så att det verkligen får ta smak. Och nu är det ju inte fråga om att det här ska smaka som en kopp kaffe heller. Utan det ska finnas liksom, kaffetoner i drinken. Och det är det liksom, som jag tänker ska gå in och bli någon slags smakutmanare. Kör vi en liten bonusböna där också. Så, där har vi den drinken klar. Den går också in i frysen. Kan skaka om den lite också så att smakerna sätter sig, allting blandas. Det finns en liten risk, vill jag passa på att säga med öppen frysdörr, att när du blandar i vatten och allting i flaskan så här och stoppar in det i frysen, att det separeras och kanske till och med delar av negronin fryser. Så var lite vaksam på det där och var lite försiktig med vattnet också så att det inte det händer. Så här ser ju faktiskt negronin ut som jag la in här för 12 timmar sedan någonting, lite mer än så till och med. Frostig är den. Och nästan lite så här trögflytande. Nu har det verkligen, det är kallt här i verkligen. Kanske lite för kallt skulle det vara det. Då tillsätter du vätskan i ett rörglas med lite is. Och så kan du till och med is röra upp temperaturen på den här. Men jag tror det kommer gå bra att slå den här på några välhyvlade isbitar helt enkelt. Det är också förberett. Det här är också ett smidigt sätt. Förbereda isbitar i valda glas. Stoppa in dem i frysen så att de också är redo. Du kan till och med, om du vill dra det extra långt, förbereda apelsinzester i lite blött papper som du låter stå i kylen. Då, så kan du använda dem. Jag tycker inte att det tar någon större tid och jag tycker det blir som bäst när zesterna är helt färska. Så det ska vi göra alla minuter. Men det här kan du förbereda i alla fall. Och kolla här. Alltså presentationen blir ju helt magisk. Isbitarna här har jag liksom också i förhand kunnat anpassa efter glasen. Gått in, sågat till dem med en brödkniv, tagit ett strykjärn och liksom verkligen sett till att de blir så här riktigt kristallklara, fina så att de passar i glasen. Och här är vi liksom redo. Skulle det plinga på dörren nu och komma in 3 personer och vilja dricka Negroni så skulle det inte ta mer än 15 sekunder så hade de haft en varsin Negroni i handen. Och det är ju någonting som inte ska underskattas. Tycker inte jag, så jag tänker... Ja, nu kommer det inte in 3 pers genom dörren här, utan det är jag som ska dricka den här. Så vi slår på lite grann på isbiten där. De här glasen kan vi ställa in, det var mest för att visa liksom hur långt ni kan förbereda. Och har ni en stor frys, jag menar, då är det inte dumt att faktiskt ha några sådana här glas stående och redo att servera från faktiskt. Där har vi den, lite apelsinzest på den också.
Eller om du vill köra apelsinfrukten så är inte det heller dumt, va? Men jag gillar ju det här. Sästa ut lite olja över glaset sådär. Dra lite på kanten. Där har vi en otrolig negroni ändå. Det blir nog lite mer än 5 centiliter i det glaset, men jag tusan. Titta. Precis, det är iskall, aromatisk, fruktig, bittersött med det man känner här. Jag har lite svårt att prata om drinkar som bittra för att det låter väldigt negativt. Men det är liksom bittersött på ett väldigt, väldigt bra sätt. Och det är det här som gör att den här drinken tillhör en av mina absoluta favoriter. Negroni alltså. Den här ska in i frysen igen. Och innan vi rundar av här nu så vill jag passa på att slå ett slag för den här boken. Cocktails på flaska. Inget kommersiellt samarbete överhuvudtaget. Jag tycker bara att boken är helt briljant. Tar upp hela frågan om pre-batching, olika typer av drinkar och så. Skriven av väldigt duktiga personer också, så att det bäddar ju för riktigt bra innehåll. Jag länkar den här under om du är nyfiken på att se mer hur du kan tänka när du pre-batchar dina cocktails. Och med det så vill jag tacka för att du har tittat. Och önskar dig allt gott och en väldigt trevlig Negroni Week också.